er och varmt välkomna till kökets middag. Idag ska det gräddas pannkakor i detta kök, kan jag lova. Eller i själva verket är det kanske galettkrepp som vi ska göra. Vi ska i alla fall göra en matig pannkaka. Den är glutenfri så alla kan käka. Och jag kommer fylla den med lite räkor, vi har lite spinat, lite crème fraîche, ganska klassisk så. Och själva pannkaksmeten eller galettsmeten kommer baseras helt på bovetemjöl. Och det tycker jag är väldigt gott när man ska ha en matig fyllning på det här sättet. Så jag ska också mixa i lite ötter i själva galettsmeten så det blir en grön pannkaka. Jag har smält smör så det ska nu mixas tillsammans med ötterna. Jag tog dill och persilja, ägg och mjölk. Är den här mixad och nu ska vi i mjölet. Och som sagt är det här glutenfria pannkakor. Det finns lite olika sätt att få till en glutenfri pannkaka vad det gäller vilket mjöl man använder. Man kan ha rismjöl, majsmjöl eller som i det här fallet bovete. Och bovetemjöl har ju en liten syrlig speciell smak och det tycker jag passar perfekt när man ska göra just såna här matiga fyllningar i den här galetten då. Men nu ska det här mixas ner tillsammans med lite salt. Då kommer jag mixa så att det blir en slät smet och då får man pausa under tiden och kanske skrapa ner från kanterna så att inte det lägger sig där ute. Så där gott folk. Nu känns den här smeten bra. Nu har den lite som en konsistensen av grädde kan man säga. Det är det man ska vara ute efter. Skillnaden på att göra en sån här glutenfri pannkaka med bovete och en vanlig vetemjölspannkaka med gluten i, det är att jag tycker att de oftast behöver stå och svälla lite längre. Vanlig pannkaksmet ska du gärna också förbereda så att den får stå och svälla ett tag. Det är när man liksom börjar steka pannkakor direkt när man gjort smeten som man misslyckas med de första pannkakorna. Den här konsistensen som man är ute efter, lite som tjock grädde helt enkelt. Och skulle det vara så att den har stått för länge eller stått väldigt länge i kylen och kanske blivit lite tjockare, då kan du bara späda med lite mer mjölk så är det inga problem. Så, nu är det bara dags att börja steka pannkakor. En klick smör i pannan så är det färdigt. I och med att den här smeten är lite tjockare så får man helt enkelt hjälpa den ut lite på traven. Hade det varit liksom på en riktig galetteria så hade du haft en sån speciell galettspade eller man ska säga som sveper ut smeten. Men det går precis lika bra med att bara liksom försiktigt smeta ut den tillsammans med hjälp av stekspaden. Så steker man de här så att de blir inte helt gyllenbruna som en vanlig pannkaka med bovetet men ändå får lite färg. Vår härliga bovetepannkaka färdig och så drar jag bara lite svartpeppar på toppen så blir det här som en smäck. Hörrni, det här tycker jag verkligen ni ska prova. Det är sån dundermiddag att servera när man vill sätta lite guldkant på vardagen. Receptet hittar ni som vanligt på köket.se. Ha det gott hörrni.